Thank you.
بدك مخدة تسمية؟ عنا واحدة. واحدة؟ Station at 2 a.m. in the morning. The Danish border police will have a look at your passport and valid COVID-19 documentation for entering Denmark. The same procedure will take place at Svågertorp station at 7:15 a.m. in the morning, crossing the border to Sweden.
things the Swedish border control will have a look at them. Thank you.
Thank you.
När vi lämnar Södertälje har vi cirka 20 minuter kvar mot Stockholm central. Nu åker jag väl ut på Igelsöbron. Den är 2000 innebär att man har väldigt fin utsikt. Tittar man till vänster tågets färdriktning ser ni del av Södertälje stad och Igelsöbron.